slipper jag. För det är SSP färdig. Bara följ den lite. Det är inte så. Upp med, ta krok, krok in med kroken. Nej. På magen på pannan. Crossfacer du. Ställ dig upp nu Peter. Håll stå upp och ställ dig upp. Pass armen, pass armen. Bra, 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 bra. Bra! Pina fast dem. Ja. Med 30 sekunder kvar nu Peter. Ut i vinkel, gå på Oman. Armbar. Bra, bra. Armbar. Ni är med utfall, ni är med utfall. Nej. Bra, stann.